Kraften. Hallå. Har Hej. du sett Kraftan har ju varit Spring? med och byggt detta. Nej. Han ser jättebra ut. Oj. Han ser typ ut som dig, Kraftan, fast i kostym. Jag fixade Springst makeover. Helt ny person. Jag vet Det inte vad var han han lik är. mig. Jag tror Ja. Kraftan kom. Vänta, va? Vad händer? Jag känner igen det här ljudet ganska hårt. Är det Lillfot? Nej. Åh shit, vänta, jag måste bara slänga av skit. Nej, det kan inte vara Lillfot. Vad händer? Det här kan inte hända, nej. Jag ska bara visa upp Spring. Vad är som händer? Okej, jag tror inte vi ska springa efter, eller? Nej, jag... Ska vi springa efter? Va? Nej, vi borde stanna här, hallå. Ingen som lyssnar. Vi borde inte springa efter. Alla springer efter. Okej, jag antar att vi får springa dit också. Akta, det är farligt prata. Spring inte dit. Vi springer dit. Ja, spring! Vi måste dit. Nej. Är det där Lillfot? Är det Lillfot som står där framme? Vi kör. Det tror jag att vi byggde muren. Han kommer. Han kommer dö. Ta roll, Kiva! Jag tar roll, Hallå. Ni borde mycket väl veta vem jag är och varför jag är här. Tänk hålla det kort. Välj ut tre personer mellan er som kan representera er och följ med mig till min krigskamp där uppe, så har vi en diskussion. Okej, jag känner att jag borde vara delaktig i den här diskussionen, för jag litar kanske inte på att ni inte kommer sälja ut mig. Kan ut vi med. Prata oss för oss själva så kommer vi med svar. Ni får en minut. Vinkar ni redo? Ja, okej. Okay. Vad är det som händer? Hörrni, jag känner jag borde vara delaktig i det här, för alltså... Du borde inte vara delaktig. Nej, du borde inte vara delaktig, det är bara sitt liv det handlar om. Exakt, jag borde vara bias över det fan. Jag skulle säga att jag och Marcus och någon till. Ja, de behöver verkligen en jag låter som en bra idé. Det är bra att vi bestämmer oss snabbt för... Jag kan ge julklappar. Jag tycker Kia låter som en bra idé faktiskt. Kia, du kan vara rätt klumpig av dig. No hate, men du... Alltså, jag är inte klumpig! Alltså, om vi ska vara helt ärliga så finns det inte så jävla många som är smartare än alltså. Hej! Hey. Om jag tar dig, kommer du råka göra några misstag då? Nej. Ska vi lita på Hibs? Hibs är den mest korrupta som jag har. Jag är korrupt, jag är inte klumpig. Det är skillnad. Hibs ska inte göra någon misstag. Korrupt tror jag att det hjälper. Alltså kolla, eller... tiden börjar rinna ut nu. Okej, om vi tre går då. Okej. Ja, gör det. Ni litar på Hibs, inte mig. Jag litar inte på Hibs, ska jag säga. Nej, jag är inte jag heller. Det blir säkert asbra det här. Alltså, ska alla följa med nu också? Hibs, jag är inte bak dig. Se till att låsa dem efter dem. Vad fan? Vad är det som händer? Lycka till! Gör inte! Lycka till! Är planen bara? Ja, fy fan, det här signar jag inte upp till, alltså. Okej, vad är det som händer, hörni? Alltså... Du, Matte! Du kommer ihåg hur jag snodde guld från Lillfot? Men kan de bara... Alltså, det är ett guld. Vi kan lämna tillbaka guldet. Fast nej, det kan vi inte. Det är bränt, tror jag. Jag tror inte de kommer tillbaks. Alltså. Men alltså... Nej, jag tror han är sur över guldet för att han inte kan lita på oss och det känns som ett hot. Ja. Alltså, nu väntar vi bara på att de ska komma tillbaka. Vi har kidnappat era vänner. Man kan ju se dem där uppe. Den gick upp i tornet. Jag de är längst upp i tornet. Jag behöver gå hit bort. Jag måste bara zooma in mina ögon. Där ser jag dem. Ja, jag använder min så här kikare. Jag kan, vad är det här dem. För något? Vi har ju crossbow och sånt. Hallå? Ja, jag har ju lagt ut det här så vi kan under skylla oss om sånt här skulle hända. Ska vi plocka? Nej. Okay. Vi fångarna på fort. Hur de ska spränga hey, stan. Vad kan vara här uppe? Jag borde vara där i så fall. Vi är precis. Vi måste ju följa efter. Ja. Nej. Och så en stor jävla kanon riktat mot mur. De är Det lät inte spektrum. Det är fan sant. Det har inte ens jag tänkt på. Vadå mur? Vilken mur? Ja, vilken mur? Det finns ingen mur kvar efter det här.
Okej, okay, de kommer ut. Ja. De kommer ut. De kommer ut. Okej. Och Lillfot stannar kvar. Okej. Okay. Mutar de honom kanske? Oh, jag vet inte. Jag trodde de sjönk under marken där. Jag bara, ja, de blir inte attackerade i alla fall. Så de dog inte, det är positivt. Det är bra start. Ja. Okay. Ska vi vara beredda på att öppna gaten? Vi kan ta lavan så länge. Ta upp lavan. Ja. Att de vågar. Låser upp. De får klicka då. De får klicka när de kommer in. Ja. Det ser inte ut som ett bra ställe att diskutera. De står mellan två olika... Ja, det var de som redo för att attackera. De bara står där och pratar helt normalt. Typ. Men liksom just nu står de mitt i fighten i så fall. Ja. Alltså... Nej. Men, kan de inte komma hit? Men, är de inte men hallå? Har de en pil på sig? Jag skjuter mot dem. Det finns en där borta. Ska vi... Varför är gaten öppen? Stäng gaten! Det är inte bra teppet. Okej, de verkar inte komma. Ja. Ska de välja hallå? Allt är lugnt, hörni. Allting är jättelugnt. Jag vet inte, ska vi verkligen öppna? Ingen panik. Nej, sänk lavan. Nej, öppna. Ska vi verkligen lita på de här? Jag vet inte. Okej, det gjorde vi tydligen. Stäng det för tusan. Stäng. Vad är det som händer? Okej, det är... Allt är lugnt, hörni. Allt är lugnt. Är det någon som har mycket stonebricks? Nej. Vad är det för fråga? Vi behöver stonebricks och bara stonebricks. Mycket stonebricks. De kommer gå till attack om typ 2 minuter eller någonting. Vänta, va? Vad kom ni fram till? Vi har alltså, våran förhandling gick inte så jävla bra. Men det vet inte Lillfot än. Så han kommer säkert använda sin 30 meters kanon där ute för att försöka spränga i den här kanten för att komma in. Nu behöver vi stonebricks där. Ska vi springa och fixa stonebricks då? Jag måste bara fråga. Spring! Fixa stonebricks, bara stonebricks. Ska jag fixa någonting om mig eller om det stuna guldet? Nej. Inget om dig. Han sa inget. Ingenting precis. Han sa inget om Golky. Golky var inget alternativ, vi fick inte av från honom. Nej, det var bara att köra. Nu fixar vi stenar nu! Men va? Du måste ju tala för oss, eller hallå? Marcus, vi är business partners här. Berätta! Ja, jag hade velat säga allting, men vid det här laget så känns det så jag kommer förmodligen bli mördad för att säga någonting. Va? Då är det bäst att hålla tyst. Oh, just det! Vi hade 5 minuter på oss! Vi dör om 5 minuter! Det är ju jättebra att säga den detaljen efter att ni har väntat typ 5 minuter. Jag fixar så mycket stonebricks så jag kan. Varför tog du kvirrkoll i ett krig, Lind? Jag var beredd på att ge upp. Jag var inte beredd på att fighta. Ska jag gå och hämta? En sköld behöver man ha. Tjena. Jag har uppfyllt mina krav. När du Lillfot? Är det som du vill ha det? Ni är bevapnet. Du kommer ändå inte komma igenom den här bulletproof väggen. Aj. Som är 20 meter bred. Tjock. Ja, du kommer aldrig lyckas komma igenom och bränna våran by. Det är ingen idé. Vi får se på ett och annat. Det är lika försvin. Bra att du sparar dina krafter och går och raider en annan by, tycker jag. Försvinn. Men han sa säg era sista ord och sen gick han som inte kunde säga våra sista ord. Fort, alla säger era sista ord nu. Men det var ju någon som sköt han vägen in. Han går till... Akta! Nej! Oh shit! Det fungerar! Våra mur är hel! Vad gör de? Han svänger till din kanon! Han pajar sin kanon! Jag har känsla att vi inte vunnit än dock. Nu lever vi igen! Gå in igen! Backa! Men den har gått sönder! Har den?
Ja, det har gått lite. Tar den? Ja, det har gått sönder lite där uppe. Ja, jag är på ena sidan, men det har kommit igenom bara en meter. Åh, skjuter igen! Den är helt, den håller. Den är helt. Nej, vi klarar oss väl. Nej. Det är grabb där ute. Åh, jag är ledsen. Jag är ledsen. Bygg inte ut nu. Nej, jag är ledsen. Byggde du ut folk? Varför byggde folk på utsidan? Men de kommer väl in på något sätt. Ja, det är synd. Men då ska vi ta sin väg. Då ska vi bara stå och kolla på när de tar sönder vår mur. Men vill du ruscha dem eller? Ja, sticka ifrån. Hellre det än att sitta och kolla. De jobbar sig igenom, hörni. Kan vi producera Stonebricks i samma hastighet som de hackar sig igenom? Jag vet inte. Just det, vi gjorde en massa Stonebricks. Hallå, det måste ju grymma. Shit, jag har slut! Nej, men vet du... Oj! Nej! Jag har Bra, Emil! Kom igen! Nej! Bygg! Tack och lov! Bygg! Nej! Kan du ut? Revolt! Varför byggde vi inte en tjockare mur? Ja! För att vi inte hade råd! Varför är vi inte? Sant, vi är fattiga som fan! Vi spenderar alla pengar på gymkort. Ja! Men ni skyttar här uppe! Skyttar här uppe! Åh, biffar! Det kommer ju folk fram här! Men gud, kommer folk! Oh shit! Vänta, vad är det som händer? Vad är det som händer? Vad fan, vilka är de andra? Du, börja skjut! Börja skjut! Oh my... Vafan! Skjut! Ta dem! Kraften, du har väl bra grejer. Gå döda! Du är värsta en shanter! Back up! Döda! Det är lugnt, han är distraherad. Du tatar honom! Du är bait! Alla mina grejer! Var är de? Vi dödar berserkgubben! Okej, är resten inne i stan eller? Var är de andra? Händer med de andra? Där är de. Oh my god, de har döda folk! Det ligger de där! Två stycken är borta! På dem det! Oh shit! Nej, de går in i mitt huvud! Aj! Åh, helskotta! Kom igen hörni! Alla på dem! Shit, de står här, är det bara slå sönder dem! Slå! Kom igen hörni! Vi slår dem! En raid! Nej! På dem, de står dem! Det kan inte hända! Nej, osynlig, den är osynlig! Den är osynlig! Den dör med... Nej, den är osynlig! Är båda döda? Jag dog av en osynlig snubbe. Nej, han var bakom dig bara. Han var bakom dig. Ja, fan, kanske. Vänta då? Men hallå, de andra kommer ju nu. Ja, de andra kommer. En anfallare kvar, står det. Hallå? Är det någon snubbe? Vi måste hålla vår post där borta. Vi kan inte låta dem komma in i staden. Ja, det är kvar! Kraft, har du lyckats vänta själv? Du får ta den kvar. Ja, jävlar, kommer du. Slå här! Jul! Vad leder han? De slumpar! Vänta, han är på mig! Vänta, hur kom de här in? Kommer ta dem! Jag vet inte. Det är hål i muren, vad tror ni? Jo, de kommer in. Jag vet, tio. Hur kommer de från centrum? Här har vi en snubbe! Vi är i krig, Chips. Vi har inte tid för ironi. Nej. Oj, här har vi en ridande snubbe. Ta dem! Matt, akta dig! Bakom dig! Vänta, va? Vad händer? Det är fler polis! Akta dig! Åh, nej! Är det beast? De är skitstarka! Han är körd. Oh, bra, tack kräftan! Vi är typ duktiga på det här. Boom. Boom. Vem är det som slår mig? Nej, förlåt! Kia bakom mig! Chips! Aj, jag tror jag slog alla er. Hallå, har du på dem? Ta dem! Åh, det är monster! Åh, nej, jag tror jag kan slå dig. Jag blev så råkad slå att jag fan nästan dör. Oh my god! Ska vi fråga den där lillfot om en fikapaus eller? Jag börjar bli lite... En fikapaus. Ja. Det är en attackerad av mig. Jag kan inte ha en fikapaus. Åh, bär! Åh, vad smart. De tar ju... Man får ju bara lite av dem också. Så det är bra.
åsna! Min åsna är död! Nej! Är det Speedy Gonzales? Speedy Gonzales är död! Nej! Det är det jag gör. Åh jäklar! Är det konstigt det här jävla turmoil? Det här är fan heartless. Varför krigar man på här? Massvis med beasts. Innan var... Oh. Men... Men kan den här bestämma sig vad han ska gå någonsin? What is the law? Jag hjälper dig, Kanton. Ah! Men typ mer skada! Håll beast! Reträtt! Oh shit, ja. Akta vattnet! Hur åker bilarna genom glas? Jag vet inte. Men ännu fler! Nej, du måste skoja. Sist jag var, det var bara... Jag måste ju ta mig på den där jäkla resterande personen här i universumet snart. Polet! Men då hör vi det. När vi flyttade in hit, då trodde jag ju vi var typ ensamma i världen, liksom. Boy, was I wrong. Jag vill kriga med oss. Vad är det vi har gjort för hallå? Lillfot! Lillfot! Ska vi slå på honom eller snacka? Vi snackar. Vad vill han? Vill du att du dör, eller? Nej. Men vadå, vi har dödat hela din armé och nu kommer du in. Vi tror det är över! Ska vi... Vad ska vi... Akta! DLT! Men han är galen! Nej, kom hit! Oj! Oh, nej! Era landkrabbor ska få smaka på Lillfot! Nej, tyst med här nu! Nej, kan du ju vi vill inte ha det här! Lillfot, kom hit så jag svår på dig! Lillfot! Vi vill inte ha det här! Aj, oj! En bil! Lillfot är typ stark, eller? Ja, slå Lillfot, slå han! Ta dem! Lillfot här! Ta dem! Aj! Jävlar! Nej! Smaka på min armé! Nej! Nej, vi vill inte göra det! Era stål ska brinna! Nej! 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 Tiden till som läpps ut! Aj! Fan, den spräcker! Nej! Nej, inte Lillfot! Han brinner! Nej, oj, förlåt, kraftan, förlåt! Jag vill ha mina saker tillbaka! Du betyder oss! Det är med dig, Lill... Någonting. Jag ska springa och hämta dem! Om dig! Lillfot, om du är snäll så kan du få ett hem här! Det är lugnt! Det kan man inte alls! Jag ska inte hitta på den här rutan. Ja, men... Det ser ju faktiskt fint ut! Jag kommer till en brandstation ju! Vad? Vi har brandstation! Jag tror inte han gillar brandstationen! Vi kan riva brandstationen! Men döda! Måste vi lösa det här med krig, Lillfot? Han tänder eld! Han tänder eld! Han tänder eld på saker! Staden ska brinna! Nej! Släck elden! Nej, släck elden! Släck elden! Lind! Jag vill inte släcka elden! Släck bränderna! Aj! Det var alltså Lillfot, du är jättetaskig! Men no shit! Jag vill inte vara snö! Lillfot! Sorry! Kör Lind! Du kunde ha fått kraftan! Du kommer ångra att du betröjer oss! Det är med den lilla tån, håller du? Bort med dem! Lilltån, wow. Mitt namn är Lillfot! Aj! Samma sak. Oj! Vi är mer kraftfull än dig! Kom igen, bort med dem! Vi har dem, kom igen hörni! Alla tillsammans! Jarro! Jarro! Fick ni han? Ja! Let's go! Oh! Ey, vårt träd! Vårt fina träd! Jag missade också att han dog! Och julgran! Han dog! Jag missade också det! Våra träd! Rätt åt han! Jag tror att du sa, kraftan, du kommer ångra att vi, du svek oss eller något. Vänta, va? Va? Kraftan? Va? Kraft? Vänta, jag höll en vatten här. Kraftan, kom ner! Va? Kom ner, du blir lite sass. Jag är sass nu. Nej. Jag har fått en karta här också. Kraftan. Ja. Vi har fått det coola, tror jag. Med att du betrayade honom. Fortsätter brinna. Är du en utav dem? Berätta sanningen. Jag är inte en av dem. Har du inte varit helt ärlig med oss? Har du varit helt ärlig med oss, Kraftan? Vad fan, jag lät dig bygga mitt betonghus.
Både ja och nej. Va? Vill du berätta? Ja, eller du ska berätta. Ja. Var kollektivet en lugn? Nej, kollektivet är det bästa jag någonsin har gjort. Kraftan. Ja, okej, okay, men då är det lugnt vad resten av han säger. Jag installerar en klocka för din skull. Har du ljugit för mig? Alltså, det är fortfarande en raid igång. Ja, just det. det här är viktigare. Ja, det här är viktigare. Förklara det. Jag har aldrig varit en pirat. Och det är därför jag satt i en bur hela tiden. Däremot så sa jag att de dödade min vän. Ja. Du visade till och med upp din vän. Ja. Det kan vara så att min vän från byn kan ha varit Lillfot. Va? Va? Men vadå? Lillfot dog aldrig. Nej. Jag sa det mest för att skydda mig själv. Hade jag sagt det så hade ni trott att jag var pirat och då hade ni dödat mig. Men vadå? Så du vänta, du hjälpte ju till oss att döda din vän nu alltså. Är det för att han har gått helt över till pirat? Det fanns inget sätt att få honom till den goda sidan än, tyvärr. Varför var du inte ärlig med oss från första början? För ni hade nog dödat mig om jag hade sagt att min kompis var pirat. Men vänta, alltså, varför satt han i fängelse på den ön när han också hade en hydda där med sitt guld? Okej. Okay. Så vi var två personer som blev kidnappade från byn. Och de ville ju att vi skulle bli pirater. Och jag ville inte det. Och från början ville inte Lil Nose det heller. Men han... Lil Fot. Nosskägg, Lillfot, Lillton och all namn där likadan. Ja, men det här betyder att du är känd i ditt liv liksom. Okej, men han valde att gå över för han ville inte sitta i en bur eller bli dödad. Så han blev pirat medan jag vägrade. Men vem skelett var det i buren då? Bra fråga. Faktiskt. Så du kände inte det skrattet? Du bara, här är min gamla vän. Ja, det var min vän har dött. Och så jäklar satt där bara. jag var tvungen. Här kommer ni som en armé på typ 10 pass. Ni hade ju lätt dödat mig. Alltså. Så alla de här skämten om att det här är ju kraftans kompis var bara en lugn. Ja, det kan man säga. Vi kanske inte borde tagit med dig hit. Du har alltså fått... Ja, exakt. Ja. Men... Fast han hjälpte oss också att döda Lillfot, så... Exakt. That's true. Jag dödade min ena kompis. Så, okay. Ja. Tar vi detta på en fika, eller? I mitt hus, eller? Vad händer nu? Vi är ju fortfarande... Är det inte en raid som är igång fortfarande? Ja, just det, du. Jo. Ska väl ta hand om den. Just det, fan. Stål håller på att brinna. Nu kör vi. Ja, den dör. Haha, det dog. Rätt åt den. Nej, min hjälm. Nå. Nej. Mitt huvudskydd. Åh, jäklar vad Peter har byggt. Jag kunde ju sälja så många sadlar efter Hej, det finns en där borta. Ja. Ja, vad gör man nu? Ja, det känns lite konstigt att gå tillbaka till det normala liksom. Efter allt det där liksom. Men... Det är väl bara fortsätta för mig i alla fall fortsätta på butiken med. Ja. Jag skulle väl gå och försöka få hit en räv som jag vill ha som husdjur. Du har ett lid nu i din kista ju. Oh. Kan man gå ut och leta då? Vänta, jag kan eller vänta, det vet jag inte om jag kan förresten. Okej. Okay. Ska jag visa vilken kista jag har i? Ja, visst. Nej, Så. Ja, jättebra. Ja. Nu ska jag hitta på något kul. Ja. Du får ha det så bra. Hejdå! Hejdå. Okej, okay, jag måste också gå det här hållet. Ut på äventyr. Jag kom på att jag har inte min GPS med mig.
Kul. Ska man ta med sig lite? Jag vet inte, ett. Hur funkar det här? Ja, kom. Jag har en egen räv. Ja! Så ja, nu ska du snart få komma till ett nytt hem. Jag menar vad det är, men det där känns lite bekant på något sätt. Jag vet inte vad det är. Det är nästan känns bekant. Vänta. Sitt du kvar där så går jag bara och kollar en grej. Inte en chans. Allt är borta.